Sen ska du se lite arg ut. Kör. Kör. Vänta. Vänta, jag tror att det... Ja, så. Mm. Kör. Vad gör du? Vad ska jag säga? Vad gör du? Vänta. Ja, vänta, vi kan köra sådär. Kör. Att det är ett sånt här paradis. Det är lika svårt. Som att bita sig. I örat. Det gjorde på riktigt. Fan. Jag är inte på riktigt. Varför inte då? Du vill börja skratta. Du ska se dum ut. Kör. Nej, jag tänker på de där hemkunskapsboken. De ser helt efterblivna. De har lite ögonbryn som stack ut. Okej, hakan in. Kör. Tänk inte på det. Hemkunskapens sök. Kör. Nej, men slå till lite. Slå till så här. Så det låter. Ja, okej. Typ så här, träffa här. Nej, vänta, jag ska inte slå. Träffa typ här. Här låter du. Ja, jag råkar slå till. Jag känner. Kör. Nåväl. Låt oss vandra vidare. Patrull! Du kommer att lära dig att mina åsikter... Nej! Tänk på en jävla fisk. Kör. Nå, det här är min undersåte. Jag hoppas inte du slår till honom fort på sin knopp. Jag är totalt känd för min styrka. Kör. Ved min undersåte. Vad fan? Tyst. Nåväl min undersåte. Jag tar din gåva på allvar. Mitt blotta synd. Eller blott. Nåväl. Jag tar din gåva som en gift. Kör va. Nåväl, jag tar din gåva på allvar, min undersåte. Det må jag ju säga. Blått är inte färgen på dessa vackra grenar. Utan de är bruna. Kör. Att få de här blå lika svårt som att bina sig i örat. Ständigt arbeta varje dag. Men denna miljö kanske är nog med belöning. Det går inte att springa efter. Filmar du? Ja. Emo. Jag är ett träd. Jag är ett träd. Längre ner. Jag är långt ner med huvudet. Jag är ett träd. Men lår. Jag är ett träd. Jag är ett träd. Jag är ett träd.